tillbaka till Lady Sporten. Jag heter Ballaballo och jag ska spela Fortnite. Dagens challenge är att jag inte får skjuta någonting, men jag får bygga och slås. Yeah baby. Glöm inte att trycka på like-knappen och prenumerera om du vill. Om ni inte vet vad Fortnite är, så är det spel man dödar folk. Okej, som ni inte visste, så finns det jättemånga olika ställen att hoppa. Jag tänker minst att hoppa i Tilted Towers. Tilted Towers är det farligaste stället någonsin, för att det är så himla höga byggnader. Och jag är 100% på säker att vi kommer vinna med dagens challenge, som är inte få en enda kill. Nu kanske ni tänker, men vad fan har du, om det skulle vara en no weapon challenge? Jag gör inte alla två personer. Ja, vad fan jag vill. Så länge jag vinner. Det är någon snopp här nere som har byggt igen sig. Oh my feet!